Kan vi hoppa över till något som kanske... Ska vi vända? Tack gode Gud. Tack Gud. Aldrig mer. Fråga Gud. Får jag göra så här? Jag tycker att vi ska... Eftersom Ge mig ditt hus har blivit lite av en följetong här. Och ett stort meme på Vörttuben. Så ska vi naturligtvis följa upp hur det går med husen. Egentligen. Mm. Och det är värt att prata om det nya vittnet. Och vi ska nog börja en väldigt kort sammanfattning. Så har ju Ebba Busch för att köpa hus. Och då tog hon en av sina kompisars pojkvänner, om jag förstår det rätt. Som är mäklare. Och åkte ut och köpte ett hus. Och skrev under ett köpekontrakt. Vänta, kompisars pojkvänner? Det är en av hennes bröder. Kompisars bröder. Ja. Det är bara den informationen jag har, för att Margot Dietz, som Ebba körde hem med sina säpvakter, är bror med Theo Dietz. Och hans namn och hans mäklarfirma var stämpel är det man har hittat på de här papprena. Och det är den informationen jag har. Jag vet ingenting om någon pojkvän. Ja, förlåt. Det finns en relation här i alla fall. Och kopplingen, man ska komma ihåg att den här mäklaren kanske inte är helt, vad ska vi säga, neutral som mäklare i ett sånt här fall. Sen har det då uppdagat sig att Esbjörn dagarna efter, till och med dagen efter, började ångra sig och sa att han inte riktigt visste att han skulle sälja. Inte riktigt hade förstått det. Och sen har hela det här rullats igång med att Ebba gråter ut i media. Hon är media på hoppad, hon är anklagad, hon är ett offer. Hon vet inte var sina barn ska bo, och det är mycket som går. Samtidigt som hon säger att å ena sidan är han tillförlitlig, och å andra sidan har man hört att han verkar lite virrig. Speciellt när han går ut med saker som... Och det ombudet som den här mannen har, han är nolltaxerare och kriminell och grejer. Alltså, som nu också har blivit ett annat mål för förtal. Så Ebba är liksom, jag vet inte, hon har liksom lyckats köra det här. Jag vet inte, du vet, respektera de äldre grejerna har hon tagit till sin absoluta cirkelresonemanget. Nu har det kommit fram en artikel här, eller en vän i alla fall. Så vi ska ta det här med en nypa salt. Det är ju Aftonbladet, och jag måste säga, de brukar publicera sanningen. Men jag har inga källor på det här. Och det här är ju en person som vill vara anonym. Inga andra källor, eller förutom mer. Aftonbladets källan. Ja, Aftonbladets källan. Aftonbladet har pratat med vittnet som bekräftar mötet. Han vill bli omnämnd som nära bekant och säger att han och Esbjörn träffas ibland och känner varandra sedan långt tillbaka. Hela affären kom så plötsligt. Jag sa till honom när han visade kontraktet att du har ju skrivit under det här och så vidare. Jag tror inte han förstod innebörden av affären. Jag tycker uppriktigt sagt att det var ledsamt. Han var gråtfärdig över det hela, säger Esbjörns bekant. Vad trodde Esbjörn att han skrev på då, frågar Aftonbladet. Jag vet inte riktigt. Han trodde det var något preliminärt. Esbjörns bekant tycker att Ebba Busch borde ta ett steg tillbaka och ta tillbaka handpenningen. Är hon klok så skriver hon av det här avtalet. Hon borde backa. Det skulle en vettig människa göra. Hon värnar ju om det äldre. Han har blivit dåligt upplyst, och dessutom gick Ebba Busch på och började göra angrepp på tomten utan att ha tillträtt fastigheten. Det hade jag också blivit förbannad på. Och det där pratade vi lite grann om tidigare. Att det verkar som att Ebba skrev under ett kontrakt i all hast med en mäklare som hon känner. Alltså det är ganska enkelt. Förstår ni vad jag menar? Det kan vara lite vänskapsrelationer som får att man kanske inte informerar en äldre man tillräckligt mycket. Och sen verkar det som att man har börjat skicka trädgårdsservice för att rensa träd. Liksom. Alltså det kan vara mycket som har misskötts här. Esbjörn har blivit dåligt upplöst. Jag lägger stor last på den som gjorde avtalet. Så ska man inte göra. Det måste göras klart vad det innebär och varför den som säljer. Med lite tur så kommer det nu börja uppdagas vem som gör det här avtalet ordentligt. Jag hoppas det. Att mäklaren här, om mäklaren börjar komma under skottkluggen, så skulle vi kunna få ännu mer information om det här. Alltså, jag tycker att vi kan sammanfatta det här med det vi sa sist vi pratade om det, vilket är att oavsett vad som har hänt i det här så är det ju anmärkningsvärt att Ebba inte bara backar från det, utan att hon ska liksom köra ner hälarna när det är så jävla dåliga optics. Jag förstår inte det. Det är det jag har svårast att förstå. Det är bara som en jävla medmänniska. En människa ångrar ett kontrakt dagarna efter. Fan, släpp skiten. Jesus, kan man bara ha lite... Det är liksom sanslöst och bara så här hela skiten och fortsätta. Men jag har lagligt rätt. Jag är så här... Ska vi prata om att capital building är nedlåst? Ja, det ska vi prata om. Vi hoppar in i den.